Här är hyfsat ställe. Här ser bra ut, Peter. Här ser bra ut. Här kan vi kasta åt båda håll här. Ja. Jag provar, ja. Ja, kör du. Du, vad vackert det är. Ja. Det är ju väldigt vackert. Nu! Bra! Ja. Nu satt den direkt. Bra! Snyggt! Åh, jävlar! Det där var du, snyggt, du. Har du? Den här är... Det var mitt första kast. Ditt första kast, ja. En strömgädda i första kastet. Ja. Vad han small på. Men du? Vad arg han var. Kolla! Ja. Ska jag hovan? Ja, hovan, hovan. Vart du nervös? Ja, nu vart jag stressad. Ja. Jag går ut på den här stenen så jag kommer åt lite. Håll i mig då. Fast det kan vara hårt där. Ja, men nu är det lugnt. Nu har jag här. Hova upp han. Oj, oj, oj. Nu ska vi se. Ah, men den är stor, Peter. Kolla. Fy fan, vilken fin. Fin strömgädda. Första kastet. Ah, mycket snyggt. Ska vi försöka kroka loss han? Ja. Hörru du, jag har en tång här. Mm, ja. Bra. Vilken gädda i första kastet. Va? Ja. Ah, det var snyggt. Det är båda gott det här, Peter. Ja. Du, den där, vilka tänder han har. Ser du? Du, han är nästan som en underkökskrok, som en öring ungefär. Ja, han är väl uppvuxen på öring. Jävlar, vad sur han är den här. Kolla på han. Ja. Där är det inte grunt, om man säger. Jag tror att det är så här, om gäddorna är på hugget, att de äter, då kan de stå här ute. Ja, det tror jag med. Där, där, nu. Oh, den här är bättre. Den här är bättre. Ja. Den här är bättre. Visst är den gädda? Ja, ja, det här är bättre. Kom ihåg den på en gång. Ja. Den här är fin. Jävlar. Jävla, den är störst. Den är bra, den är bra. Den är störst? Ja, den är skön. Kolla, kolla, han går ute. Han är envis, ute och stark. Men du får hova nu. Ta en bakifrån. Åh, jävla, det är en femma. Ja, jag ska försöka få in den här. Han går ju för fan han inte, går inte i hoven. Nej. Han går inte i hoven. Åh, jävla, vilken cirkus. Ja, vänta. Oh, nu stack han. Oh, jägars. Du, han är stark, du. Och han är stor. Kolla. Jag drar upp han här. Vart då? Här? Ja, vi får ta ner hoven ändå då, kanske. Ja. Vilken sketch. Fy ja. Fan. Kolla. Men vänta då, ska vi se. Mm. Ja, men han... Nu ska jag... Håll försiktigt den bara. Ja. Ja. Oj. Där, nu har han. Ja, den är stor, fan, Peter, va? Vilken gädda. Vad skönt. Men vilken stor. Ja, kolla, wobblen har lossnat också. Ja. Titta. Och han, oj, du. Den är så kraftig och grov alltså. Ja, den är jävligt fin. Ja. Grym. Fy fan. Ja, det var en perfekt avslutning på en härlig dag. Alltså. Ja, helt grym. Kolla. Akta, tappa inte mig. Kolla. Fan, jag är rädd för den. Kolla. Den är stor. Den är jättestor. Ja. Nu kör vi tillbaka den då. Ja. Ja, okej. Okay. Då får vi simma hem. Den där väger en sina modiga kilo, den där, du. Så, ja, hon vänder sig rätt och där simmar hon hem. Fy fan, vad tung gädda. Du? Vad vägde den där, du? Han väger 7 kilo.